Fotboll 13 mars 2018 klockan 19.07 AIKs Jesper Nyholm bröt benet efter en duell med Mikael Omo. Örebro SK-spelaren var ledsen efteråt. Jag mår inte alls bra, det är en olycklig situation. Han är min vän, jag bröt hans fot, säger Omo. Det var drygt halvvägs in i den första halvlek i AIKs kvartsfinalmöte med Örebro som olyckan var framme. ÖSKs Mikael Omo försökte nå bollen men träffade istället Jesper Nyholm rakt på bristen. AIK-försvararen vred sig i smärtor på planen och när Omo stegade fram för att be om ursäkt förstod han skadans omfattning och lade händerna ångestfyllt bakom huvudet. Ja, jag hörde ljudet när jag träffade honom. Jag såg att foten var bruten. Jag tappade det helt, jag lade mig ner på gräset, säger Omo. 1 av 7, foto simorvarning för otäcka bilder i bildspelet följde båren ut från plan. Nyholm kunde givetvis inte fortsätta matchen utan varsut på bår med en förmodad bruten bris. Omo tilldelades ett direkt rött kort och följde motståndaren hela vägen ut från planen. Han följde med Nyholm till omklädningsrummet och satt med honom där till han tog ambulans till sjukhuset. Jag var med honom hela tiden. Om det hade varit möjligt att följa med honom till sjukhuset hade jag gjort det. Efter träningen imorgon ska jag åka tillbaka till Stockholm för att hälsa på Jesper på sjukhuset, säger Omo. Han var i smärta. Efter några sprutor kunde han prata. Han vet att det är en svår situation, men han försökte uppmuntra mig och säga att det inte var mitt fel. Jag försökte uppmuntra honom, det var inte meningen. Örebro-spelaren var ledsen efter matchen. Jag mår väldigt, väldigt dåligt, säger han. Det känns inte alls bra. AIKs lagkapten Henok Goitom stöttade Omo efteråt och sa till honom att det inte var hans fel. Det är en olycklig situation. Jesper är min vän, även utanför planen. Jag bröt hans fot, det är en 50-50 boll och jag kom in sen. Det var inte meningen att skada honom. Jag skulle aldrig göra något sådant avsiktligt mot någon annan. Det är tyvärr sånt som händer. Jag mår inte bra just nu, säger Omo. Det känns mycket värre eftersom han är min vän. Vi pratade innan uppvärmningen och vi snackade i spelartunneln innan vi gick ut på planen. Vi önskade varandra lycka till, men olyckligtvis var jag den personen som gjorde det mot honom. Jag vet inte, jag försöker bara rensa mitt huvud. Just nu kan jag inte tänka klart. Har du suttit ensam i omklädningsrummet? Ja, jag kunde inte se matchen. Om jag bara hade fått gult kort så hade jag nog bytt ut mig själv. Jag var helt borta efter den situationen, när jag såg att hans fot var bruten. Jag hade inte kunnat spela vidare. Alexander Milosevic, som värvades in nyligen, ersatte Nyholm. Det är för jävligt, visst, det är en del av fotbollen med skador och sånt. Men man blir alltid lika ledsen. Mina tankar är hos Jesper, säger Milosevic. AIK knep till slut vinsten och är därmed vidare till semifinal. Där väntar Stockholms derby mot Djurgården. Jesper Nyholm anlände till AIK från Dalkurd inför säsongen 2017. Förra året blev det 22 matcher för mittbacken, spelschema Allsvenskan 2018-00, 2013 mars 2018 klockan 19.07. Artikeln handlar om Svenska Cupen fotboll, herrar.